Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen och fått det med oss helt enkelt. I dagens video tänker jag köra en liten... det blir en liten frukostmukbang helt enkelt faktiskt. Så jag har två mackor. Jag har en macka med mjölkost på. Och så har jag en macka med skinka på helt enkelt. Så att vi kör igång helt enkelt. Jag ska köra mukbang igår när jag åt pizza, men det blev inte så, så att det får bli en sån här fokusmukbang att starta idag helt enkelt. Så att, yes. Jag har lite mjölk till. Ni gillar när jag äter. Så att det faktiskt blir en liten mukbang här länge. Vad ska jag göra idag? Jag ska lite på hockey. Jag ska prata med min baby. Och sen ska jag ta lugnt helt enkelt. Jag kan en liten fest ibland. En liten fest ikväll blir det. Min baby betyder allt för mig. Så är det bra. Ni får skriva vad ni ska göra. Vad är det här för hunger? Jag bara öppnade ett tag sen så att... Ja, det här är kokt skinka. Det här bröd. Det här brödet är så gott. Det är nyttigt också. Ni får skriva vad ni har ätit frukost. Eller om ni ska äta frukost då. Jag brukar lägga kaffe till, men idag fick det bli mjölk. Men det är fint väder faktiskt också. På förmiddagskvisten. Jag vaknade vid 10:30. Klockan är lite över 11 nu. Klart över 11. Ja. Det är nice. Ja, det är bra den. Tack för många som är med också. Snart 2000 prenumeranter har vi. Eller är det? Vi har ju 2001 prenumeranter har vi.
Det är nice, nice. Jag ska ringa min baby. Se om han svarar mig. Det brukar han inte göra. Så får ni jättegärna prenumerera ni som inte gör det. Och gå in och like, kommentera, prenumerera. Och ni får jättegärna prenumerera på hans kanal också. För jag ser att han växer också jättemycket nu. Så det är bra helt enkelt. Att båda växer. Jag hoppas att ni har avnjutit min lilla frukostmukbang. Även blev så jättelång. Det blev nästan 6 minuter lång. Så får ni inte glömma att likea, kommentera, prenumerera. Subscribe på min YouTube-kanal. Så på den här är bra. Så hörs vi och syns i nästa video. Ha det bäst. Hej då.